Nästa frågeställare är Robert Hanna, Liberalerna. Varsågod. Tack herr talman, statsministern. Konvertera eller dö och kalifatet är här var de budskap som Islamiska staten markerade assyriska hem i Mosul förra året när man påbörjade sitt folkmord. Och nu har också hoten nått Sverige. I förra månaden i min hemort Tynnered i Göteborg så markerade svenska assyriska företagares hem med samma röda färg och samma hot. Dessutom så är det så att Göteborg saknar också helt en handlingsplan mot terrorism. Dessutom så rapporterar många svenska medier om att hbt-personer och kristna på svenska asylboenden blir hotade till livet, bland annat för att man har på sig kors. Jag tycker att det här är en oacceptabel handling som begås. Samtidigt i dessa två frågor, dels vad gäller asylboenden, dels vad gäller kristna i förorterna, så är regeringen totalt tyst. Så herr talman, min fråga till statsministern är: vad tänker statsministern göra mot de tilltagande hoten mot kristna och mot homosexuella i svenska förorter och på asylboenden? Tack så mycket. Tack. Statsministern. För det första har ju regeringen just nu presenterat, i halvårsskiftet presenterat en strategi mot terrorism. Och det ligger också mycket i det härad som frågeställaren tar upp här. Det gäller att förebygga, förhindra, försvåra så långt möjligt. Det som är rena hatbrott, ja det är klart att det måste vi stå upp emot och också vara beredda att vidta de åtgärder som behövs mot de som både sprider detta och gör direkt kriminella handlingar. Det här är kriminalitet ofta. Och då tycker jag exempelvis att det som vi har föreslagit nu, öka kameramöjligheten, utreda möjligheten till kameraövervakning på de platser där man känner sig hotad. Det tycker jag är en sån åtgärd. För vi måste se till att stärka säkerheten så långt det någonsin går, oavsett var du befinner dig, i en synagoga eller vad den kan vara. För alla människor i Sverige har rätt till säkerhet och trygghet och det tänker vi stå upp för. Tack.